vilken förändringsfaktor motsvarar den här andra prisökningen? Så vi tittar, priset höjdes först med 20% och sedan med 5%. Så det är en höjning med 5% alltså. Så vi har 100% till att börja med plus 5%. Det blir då 105%, och så skriver vi om det här i decimaltal som är 1,05, och där har vi den andra förändringsfaktorn 1,05.